hörs inte att det är svenskt. Ja, det är en definition som man ofta använde förr när man skulle beskriva att en svensk produktion, musikproduktion, var bra. Idag hörs den definitionen allt mer sällan eftersom svensk musik har fått internationellt sett ganska hög status. Yngwie Malmsteen, som vi kunde möta i förra listan när han berättade om hur det är att vara internationell stjärna, har idag fått känna av den svenska konkurrensen genom att han har tappat 9 placeringar och gått ner till 20:e plats. Plura Jonsson från Eldkvarn skriver inte bara hits till sig själv. Det är han som ligger bakom popperlan Mitt hjärta slår boom boom, och det är nog många hjärtan som klappar när Anneli Rydé tar ton. Nykomlingar på listan, men 6 om man ska räkna med Jim, som försvann ur förra listan men som idag har hittat tillbaka med den gamla 60-talsklassiken Silence is Golden. Du får aldrig nog av att ge mig nog. Jag får aldrig nog. Långsamt älskling. Äkta gamla stadsmuren från 1530-talet. Och det här är sista listan på 80-talet, 1980-talet. Christer Sandelin är verkligen på gång på allvar nu. Här kommer han med en ny låt. Han ligger ju redan på listan med en annan, men den här gången är det Luften darrar. Stol och bord, för att nu kommer Göteborgs egna värstingar på underhållningsfronten. Kai Martin på GT skrev nyligen att det här är det värsta slag Göteborg drabbats av sen Eddie Macken fick möta Ingos slägga på Ullevi 1958. Stone Funkers är namnet. Yeah.
Veteran på listan är Lars Roos. Det finns nog ingen som har varit med så mycket som han. Han har varit med varenda säsong sedan vi sparkade igång hösten 87. Och nu lagom till jul så släpper han en ny skiva. Den här gången är det inte örongodis han har döpt den till utan cocktailgodis. Men det kan ju vara smarrigt det med. Kärlekens baksidor, det är nog svartsjukan, som är en svårbotlig sjukdom som kan drabba vem som helst, när som helst. Anki Bagger sjunger upp sig idag till 10:e plats med sin Where Were You Last Night. En flicka med en fängslande karisma är Titiyo som har blivit ett av de hetaste namnen i popbranschen idag. Sen hon slog igenom med Talking to the Man in the Moon. Sen dess har hon haft bråda dagar när hon pendlar mellan London och Stockholm eftersom hon har fått engelskt skivkontrakt. Hon har även dykt upp som gästsångerska på andras produktioner. Men nu är hon här med en ny hit kanske. After the Rain. See that you're in the edge, you're crying. It's not a-
Adele är en man med många järn i elden eller strängar på sin lyra. Nyligen fyllde han 40, grattis. Han har just givit ut en ny bok, han har släppt en ny skiva. Han väntar tillökning i januari. Ulf Lundell måste ha blivit skjuten av sin egen lyckopil. Och natten runt om henne var full av hej och syren. Mitt i november var hon ett andetag av nordisk vår. Jag kunde ha gått och firat. Jag kunde ha läst min läxa igen. Jag kunde ha tagit mig på pannan som andra män. Men hon bar på behagat vita. Hon bar på en sorg som hon sett för mycket under för få år. Hon var lämnad kvar bland sina sista dagar. Hon sa skjut mig med din lyckopil. Ta mig med i din vilsna bil. Kör vart du vill åt öst eller väst. Ta den väg som håller bäst. Skjut mig med din lyckopil. När Phantom of the Opera musikalen hade premiär för en tid sedan på Oscarsteatern i Stockholm fick de finfina recensioner. För er som inte har hunnit se den än, njut av ledmotivet som framförs av Sofia Källgren och Uffe Persson. Vänta nu. Okej. Stopp där, stopp där, stopp där. All right. TV har flummit. Nu är TV. Ja, men vadå? Jag som jag har sjungit. Fuktigt, Micke. Vad har hänt med benen? Varför sitter du i rullstol? Ursäkta lite, jag bara helt flummit. De här bara, right on. Nej, jag tar av. Alltså, lite seriöst. Micke, du var alias Svull och tillsammans med Conny i Electric Boys. Har du tagit över stjärnrollen nu i Electric Boys, eller vad är det här? Nej, det är inte det det får något. Vi har gjort en rolig hobbypryl som varit större än en hobbypryl, som vi brukar säga. Too fat to fuck. Är det någon självupplevd text, eller? Nej, det kan jag tala om för inte. Jag har ett stadigt sällskap just nu, så det är inte självupplevt. Men det är, vissa andra kanske är självupplevt, men inte för mig. Jag vill bara citera Lille Neklund. Jag tycker det funkar bra. Vilken rolig grej. Kan inte stegra så där som du gjorde förut? När du slidade iväg. Wow, schysst rhythm, va? Nu ska vi ha gitarrerna. En, två, en, två, tre, följ, kom! Nej! Vi ska ha gitarrer! En, två, tre, följ! Ska det läggas inte väl som jag hamnar bredvid. Som en liten räcka var jag dum och mätt. För jag morsan med farsa för jag var så rädd. Det främsta från spottet att vara spriten. Och det spännande höll på att få ner min skit. Nu är jag stark, det är ingen lek. För jag snodde en massa piller från ett apotek. Wow! Marken om ett perfekt för folk.
boll. Jag blev känd som den närsjuka apan i blöget. Och jag kina på rektan och sänkte han på muggen. Sen satte fröken i svalven och svarvade en hör. Jag knutade på min fritid och dansade ballett. Och ansade mina blommor mellan 12 och 1. Tiderna förändras och det är nästan skrämmande när man inser hur snabbt tiden går. Wilmer X, som har rötterna i den genuina skånska rocken, behåller sin 50-plats med Bakom år 2000. Sätt dig och blunda, önska farväl. 3-2-1-0 så är det i väg. Philipsson är tjejen som fortsätter att överraska oss och hon visar att hon är en stor artist. Hon säger sig vara blyg privat, men inte på video. Fredag den 1 december är det den internationella AIDS-dagen. I Stockholm kommer man hålla en jättelik artistgala på Globen. En av de artisterna som kommer uppträda för att stödja forskningen för AIDS är Christer Sandelin, som är här för andra gången idag. Han ligger kvar på tredje plats med sin pärla, Det hon vill ha. Plötsligt bor. Och när jag tittar upp, stod hon vid
runt riket bjuder Johan Ekelund och Mauro Scocco på, alias Ratata, när de är ute och turnerar. Men snart är turnén över. Vem är det som har lärt dig alla låter som du har? Möta varje fråga med ett överlägset svar. Ingen typ av jävel som jag kunde ge till någon som ville ge någonting tillbaka. Så det var synd att du inte var sån. Och kan du ge mig ett skäl att börja om igen? Det började ganska illa och det blev bara värre sen. Jag är klar att det är över, så lämna mig i fred. Nu är det sista jag behöver och jag orkar inte mer. Jag är klar att det är över, så lämna mig i fred. Nu är det sista jag behöver och jag orkar inte. Magnus Uggla, en av våra riksangelägenheter, har haft lite trassligt med publiktillströmningen på hans turné. Har vi kunnat läsa i tidningarna. Men här på listan har han inga problem. För plattor säljer han eftersom han fortfarande ligger kvar. Magnus Uggla, 80-talets sista etta. Jag mår illa. Jag sitter efter maten och läser bland citaten i raden utav skvallermagasin. Där vimlar vokalister, skådisar, artister som älskar visa upp sitt fula flin. Samma snitt har det som snyltar på varje premiär. För är det fritt, då kan du ge dig fan på att de är där. Likväl klagas det på maten, vad snålt det är på faten. Hur fan kan man bjuda på all sker? Är sen showen väldigt dålig, för skrikig och för prålig, gläds de samma dag som den läggs ner. Det snackas brett om vem som vänstrar, vem är gay och vem är skild. Säg om är lätt, och de gör allt för att få komma med på bild. Illa, jag mår illa då fröken Christer snubblar till och råkar spilla, så att fru Bindefeld får sås på kragen över magen. Usch vad jag mår illa, jag mår illa av att se Alice laga råbiff med Camilla. Och ser jag Bruno Malou och Casimir, då når min gräns för vad jag pallar med. Och slänger jag främst av tidning och spyr. Det bästa exemplaren är när kärleksparen ska visa dyra villan med dess rum. Ja, hela allmänheten ska dela härligheten när paret lagar mat och badar skum. Efter en tid, då har familjelyckan plötsligt ebbat ut. Hon blir gravid och via pressen tigger pengar och gör slut. Illa, jag mår illa när en miljo står och kysser sin Pernilla. Om jag ser en sniken annuvagen skriker magen. Usch vad jag mår illa, jag mår illa då Björn och Jannicke ska bråka om den lilla. Och ser jag sejligt med lampkött på fest vingla in, då går min gräns för vad jag pallar. Ja, det var sista listan för den här säsongen. 80-talets sista lista. Men tack och lov så behöver jag inte önska er gott slut och god jul och
stressa inte för mycket i julklappshysterin och käka inte för mycket skinka och sånt. För det tänker jag spara till Lucia, för då kommer Klabbo och jag ha ett litet specialprogram som heter Videoglitter, där vi kommer visa både utländska och svenska videor. Så vi syns då. Hejdå! Inte kan stå stilla när jag ser orum upp i mässan fria till Sofia. Mår jag riktigt illa, jag mår illa då Lotta Engberg står i rasset vid sin villa och att se Körberg överlägset gesa med pudrad näsa får mig att må illa. Jag mår illa när arga sarga visar upp sin franska frilla och när sen Henning Penning gör slagerdebut.